Målet att få hela Sverige röra sig. Att vi ska må så himla bra alltså. För vi mår så bra. Vi mår inte bra när vi sitter hemma, utan vi mår bra när vi hittar vad det är som gör att vi håller igång. Det är så himla kul att hålla igång och liksom inspirera andra att hitta den här rörelseglädjen. Oavsett liksom på vilken nivå man är, så och hitta det där som gör att man bara vill hålla igång. För det är så viktigt. Varför är det viktigt? Det är viktigt att röra på sig för cirkulationen och allting, och speciellt om man har kanske lite mer rörelsesvårigheter och det, och bara komma igång med cirkulation i kroppen alltså. Och sen är det ju glädjen, så är det ju, det är endorfinerna som kickar igång det. Hur kommer det sig att du engagerar dig i det här projektet och är en livsstilslots då? För att jag mår som bäst i livet och håller igång själv, älskar livet och älskar rörelse liksom. Så då tycker jag att det är kul att inspirera andra. Vad betyder det att ha en livsstilslots, tror du? Det betyder jättemycket. Nej, men ända sedan min olycka själv, när jag miste benet, så har jag ju verkligen inspirerats av alla funktionshindrade som jag har fått följt med på olika så här rullstolscurling och prova på rullstolsbasket. Så det har betytt så mycket för mig i min resa. Och det är så kul att bli den som inspirerar andra och ta sig ut det.